När man filmar så här som jag gör nu, så ska man alltid ha modellen i mitten av bildrutan. Ja, så gott det går, men... Det som du sa, det är en övningssak. Ja. Det är första gången jag videofilmar. Ja, jag menar, det är ju... Det är svårt att hålla men, modellen i... I mittruta, ja, i mitten. Man blir gärna lite efter, för man får jaga i kapp. Ja, jo, det är sant. Ser ballt ut då? Ja, så far så god. Och sen blir jag så jävla tårögd när jag anstränger ögat. Skitjobbigt. Den ser skitball ut på oss dess. Han är flyt med vinden här nu. Ja. Det är fan kavlugnt just nu. Ja. Ja, jag såg det. Han får landa lite tvärs in, ser man på struten. Ja, jo, det är lite diagonalt. Nu tippar han av tidigare. Nu ska vi. Nu har du. Oj, det var nästan... Du klippte lite gräs där, hörde du? Vad häftigt! Det var bra gjort!